Nej, kolla här nu. Nu avslöjad. Hon är totalt avslöjad. Nej. Jag är skitdålig på det här. Självklart ger hon mig den som alltid. Hon bara kastar mig. Hon offrar mig direkt. Och... Jag kommer kissa på mig. Alltså, jag kommer skita på mig. Fem spökhus. Okontrollerade vilda monster. Och fyra oskyldiga besökare. Och hur ska detta gå? Hej och välkomna till dagens video. Just nu så är vi på Gröna Lund. Och ska testa deras Halloween. Skitkul. Ja. Så att ni får väl hänga med på allting. Come on. Ja, så jag är lite rökeskadad efter rökelse. Men det går jättebra. Låter mig klubb. Halleluja! Jag ska offra dig idag. Du går skräckskeppet med mig så jag futtar in dig där. Och lämna dig och sånt där inne. Jag är lite arg på dig, Johanna. Nu ska du offra mig hela tiden. Då är det dags för det första spökhuset. Och jag tänker så här, som Jenny är så rädd, så börjar vi med den värsta som det är 15 års gräns på. Så att vi ska gå skeppet nu. Ja, hur känns det? Känns det bra? Jättebra, då kör vi. Kom. Woo! Det börjar ju jättetrevligt. Du är en jättegullig gris här. Alltså jag vill inte vara längst fram. Om man springer, vad händer då? Eller vad? Springer ska inte göra, men hur lång tid tar det då? Nu kör vi. Ja, nu är det dags. Marcus, vill du att jag håller din hand? Hålla mig i handen. Kan du inte hålla mig i handen, Johanna? Tack. Vi håller handen. Nej! Kom igen! Nej, usch! Nej, nu ligger det massa folk här. Ja, förlåt. Hon ligger och sover här. Oj. Ni är jättebra stöd. Verkligen inte. Överlevde ni? Nej. Gud vad ni skrek. Det här var en upplevelse. Jätteroligt. Eller alltså bra. Nej men alltså jag kände som att jag drog tre personer för de hängde min jacka. Men jag var en av dem. Absolut. Jättekul verkligen. Jag förstår att det är 15 och det var ett väldans tryck om man säger så. Så att, men tumme upp säger jag. Jenny, det borde vara 30 års gräns. 30 års. Hur mår du egentligen? Och vi är inte bara här för att gå spökhus eller bli attackerade av vilda monster. Utan vi ska också göra de årliga utmaningarna. Men det Matilda och Jenny inte vet är att de och våra YouTube-vänner ska utsättas för svåra prövningar under kvällens gång. Yes, nu har det blivit dags för den första utmaningen här idag. Självklart ger hon mig den som alltid. Hon bara kastar mig, hon offrar mig direkt som alltid. Tack så jävla snäll du var. Jag känner dig väldigt offrad. Mm. Det ligger kvar där sedan 2 år sedan på Lisebergs spökhus liksom. Ja. Men dra en lapp. Åh gud, jag älskar lappar. Ja, vad bra. Vad kul. Ja. Ta en selfie med en YouTuber. Jag fick den lätt. Ja, det fick jag. Det var väldigt. Det är nästan ny. Jag tror att jag har någon där. Du kan ta en bild med mig. Men det är bara att gå och göra. Ja. Nej, oh, jävlar, du är ju YouTuber. Kom. Här. Nej, jo, men så. Kolla här. Så. Jag vill ha en mobil. Ja, men vänta, jag måste ta en selfie här med en YouTuber. Vänta. Ska du att du går på så? Ja, har en penna? Nej, det har jag inte. Det kändes rätt att Malin den här gången fick en lätt utmaning. Det var vad hon behövde efter allt hon har blivit utsatt för under alla våra YouTube-år. Men nu hörni, är det dags för nästa äventyr. Skitkul! Gå in då! Stå och mata hela dagen! Nu är det spökhus nummer 2-sekten. Det känns bra. Ja, jättebra namn verkligen. Ja, det känns tryggt. Mm. Ja, vi kör spökhus nummer 2 nu då. Familjevänligt. Fan. Försöker ha Matilda på en arms avstånd här för att hon skriker. Fy fan. Titta här. Vad gör ni här? Ska jag lägga på offerbordet?
dräkten. Jag tycker den var fin. Eller alltså, är det fel att beskriva? Men alltså den är bra gjord. Nej, men alltså den är bra gjord, absolut. Ja, ja, den andra var ju läskigare. Ja, precis. Men den här har, den har sina obehagliga stunder, den med. Framförallt för, i slutet för Marcus. Ja, fy fan. Ja, är det bra? Då kör vi nästa grej nu då. Och nästa grej var ju såklart karuseller. Det hade vi blivit sugna på. Nu kör vi kvasten. Yay! Johannas favorit. Ja. Ja, det ska vi. Vi åker på det också nu. Ja, gör det. Jajamän. Eller vänta lite här nu. De åkte och hade... Så jäkla kul! Ja, det var kul! Men inte jag. Så de kompenserade sen. Eftersom Johanna inte får åka så har jag tänkt så här. Vi bjuder Johanna på en bricka chokladhjul varje gång vi åker en karusell. Ja, det är bra. Det är bra. Ja, och det var jättekul. Tills vi inte vann något. Eller var ett nummer ifrån att vinna. Vi har ju träffat på Maja här nu som ska våga sig på en utmaning. Så att du får ta en lapp. Vi ser vad det står. Vad sa jag? Gå fram till någon som jobbar och berätta att det har hänt en olycka medan du håller en hand på rumpan och fråga om det går att köpa trosor i parken. Okej, okay, vågar du den? Okej. Den är rolig. Säg att min brorsa har varit med om en olycka här. Ursäkta, min pappa blev jätterädd så han råkade kissa på sig. Går det att köpa kalsonger eller trosor i? Ja, det är klart det går. Nej, men kan ni kan bara säga vart det finns. Det är gästservice, så kan de hjälpa honom. Okej, tack så mycket. Klockan är alltså bra. Nej, gud vad roligt. Bra jobbat, Maja. Den är tack väldigt godkänd. Tack så mycket. Okej, okej. Gå och beställ något, men börja med meningen. Ursäkta, jag är projektledare och jag skulle vilja beställa. Ursäkta, jag är projektledare. Skulle man kunna göra det om man spelar någonting? Och sätter jag projektledare skulle vilja spela denna. Och sätter man jag projektledare, tar ni... Hej! Vann du? Nej, vad fan. Och sätter jag är projektledare. Jag skulle vilja köpa 6 brickor för 200 kronor. Har ni några bra nummer för projektledare liksom? Ja, okej. Okay. Men då tar jag de här 6 då. Som projektledare så vill man egentligen vara säker på sin sak liksom. Hur har det gått? Nej, det har gått jättebra. Jag borde tydligen är det här siffrorna för projektledare, sa hon liksom. Det är väldigt högt liksom. Okay. Ja, det är projektledarkompisar här. Ja, men då får du här och trycka på röda knappen. Okej, okay, så säg nu grabbar. Nu. Ja, snyggt nu. Projektledare vann! För som projektledare så är man i centrum. Center! Han har inte mutat. Nej. Var det godkänd ändå? Ja, det jag sa det är godkänd. Ja, det är okay. Jävligt bra. Ja, det såg jag. Ja, ge den till grabbarna. Kan man ge den till grabbarna så kan man, om jag får den snabbt så kan du få den av mig. Kan jag ge den till dig? Det har blivit dags för spökhus nummer 3, va? Ja, och det är ju zombie... 3? Ja, det är våran tredje. Ja, okej. Okay. Ja. Ja. Har ni gjort mer eller? Nej. Nej. Vi har gjort. Vad har gjort? En lust i huset. Ja, okej. Okay. Ja, vi är jättetaggade i alla fall. Det här kommer bli riktigt bra för jag. Jag är lite nervös för dig om du säger att du är rädd för zombies. Ja. Bella säger att ändå hon är rädd för att är zombies. Då går vi in. Men kvällen, den tuffade vidare och vi hann besöka flera spökhus, käka lite snacks och faktiskt spela lite spel. Okej, nu är det dags för Jennys utmaning. Åh, nej! Kan ju inte ha en utmaning. Nej, visst. Kom igen. Hopp, hopp.
spela in en TikTok med ett spöke YouTuber TikTokare. Nej, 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 jag är skitdålig på det. Nej, jag skit, jag kan inte TikTok. Och därför blir det skitbra det här, va? Och bra jobbat Jenny, du klarade din utmaning galant. Och det gjorde faktiskt även Bella Alcombe som frågade ut ett spöke på dejt. Spännande, spännande. Men nu börjar kvällen lida mot sitt slut. Och vi får tacka Gröna Lund så jättemycket för den här dagen och kvällen. Fantastiskt roligt. Och vi ses igen med en ny video på söndag. Ha det bäst, tja då!